Ja, ja, men då köper den imorgon. Vem? Vem? Martin. Martin. Så Martin ska köpa din Opel som du har precis preppat. Exakt. Ja, det är fan. Stackars Micke fick ligga och jävligt. Ja, stackaren. Men vad, alltså, kan du berätta vad hände? Jag ska snabbare bil än dig, Sandy. Det är bara det. Jag har alltid haft sitt tanken idag. Det är bara det. Han ska köpa en 328 bara för att jag var snabbare än hans jävla Opel igår. Han skulle köra om och sen lyckades han inte. Typ jag. Nu ska han köpa en 328. Har du fått bilden ens? Ja. Varför har du inte skickat till mig? För att jag vill inte att du ska veta vad jag köper. Alltså. Jag vill att du ska bli ledsen. Ja, det är lite loss på framskärmarna. Det är ingen fara. Det har gått 25 och 6 tror jag, eller 26 och 5. Mia ägare. Gått 200 mil senast dess. Oj. Den går ut om 4 dagar. Vad är det som har varit fel? Alltså den går bra så, eller? Ja, jag sa ingenting. Och som man vet, 328 för 10 000. Taklucka, sportstolar i skinn, elhissar runt om. Där är det ju då. Svetsniffad? Nej. Jo. Hoppas den är skitsunkig. Ja, det hoppas jag också. Jag behöver inte bry sig så mycket vid. Ja, jag har 328 Iris. Open ryker imorgon. Här, mina vänner, köpte vi min 745 för 1000 kronor. Tältsjö, bo! Det vi vet som är skavängs på den ABS-lampan, nej var det? Ja. ABS-lampan lyser ibland. Och dämparna där bak tog slut så vi måste fixa den. Ja, förstår. Nej. E36. Vilket jävla fartgupp. Den är inte gay. Säg helt enkelt. Oj, vad många däck. Wow, revetiskt. Skinn. Åh, sport. Skinn. Tomt. Du hör, du kan få min så länge. Takluckan, det är jävligt nice. Ja. Ni? Yes. Service. Yes. Jävligt under. Så svajar man inte. Oj. Jag tycker det. Fukta lite från ventilkåpan. Gör det. Gör det. Gissa vad vi gjorde. Vi choppar bil och kolla på det här. Svetsdiff. Den där dämparen. Han båtar som fan. Ja, ja, den är, sitter ju löst upp till. Jaha, sus. Elias 320-tåring var likadan. Ofta. Åh, stora färdata. Åh, coolt. Stora klimapanelen också. Nej. Men nej, jag har ju digitalt, bror. Ja, jag mer än köpte en 328 nu. Taklucka, skinn. Svetsdiff, raka rör. Sand och jag ska hem och byta dämpare akut. Ja, vi ska byta dämpare. Spå med en dörrsida som jag har från min gamla. Så länge i alla fall. Och den är sus. Den ska besiktas. Vi måste besikta den. Och sen, ja. Sen är den körklar. Startklar. Fuck. Fuck. Nej. I did not like. Oh. Hej då. Jag vill byta dämpare nu. E36. Ovanlig ratt dock. Det ser att det är M-färgade sömmar bara. Nej, inte längre. Inte längre, bror. Nej, men vad fan, det här tror jag är dunder. Hopp. Nu då. Kanske lamporna. Hopp. Nej, säng inte. Djuret. Jaha, jag är glad för din skull, Mering. I really think this is goodbye. Inte alls rostig. Inte alls. Det är någon mos här. Där är rostig. Där är ju lite. Ja, men vad fan, det där gör ju inget. Det är ju ingenting. Här är en lite mosad. Skvängs. Skvängs. Vad sa du? Lykten är sunkiga. Skuffen har bula här. Men det är skitsamma, helt ärligt. Jag tycker inte. Alltså, fixa det här som så det inte sprider sig bara. Han har lackat det här lack. Ja, jag menar det. Raka rör. Låter bra. Jag är glad. Mering, vi ska bli polare nu! Djuret, vad krävs det här? Nej, det är jag du. Det är våran bil, kommer köra den. Det blir bra för mig ändå. Du måste. Alltså, den här är jag ju taggad på nu. Alltså, jag är genuint taggad på. Fixa du swish, menar jag. Mering ville visa mig något coolt, han säger slå på kameran. Bror, alltså kameran. Det här är back till balken. Är det balkan? Wow! Kassettlådor! Wow! Du vet hur många kassetter jag har hemma som du ska få? Balkan. Var ska jag sätta in dem? Bro, du ska få... Vadå, vart här? Ja, men alltså, nej, ska... är det inte växlare? Nej. Ja, men vad fan, fett KF, då vill jag inte ha. Men jag tror du spelade. Så här, CD-växlare, fast...
kassettväxlar. Du var kompis och slog på GPS. Kompisar. Start the neighborhood in Stockholm. Åh, oh, jag vill också en daglycka. Vet du? Fan! Nu har vi ombytta roller här. Nej, jag skojar, jag är glad för det. Jag behövde ett bra bil köpa för ja, Audi. Efter, ja, efter Audi och efter E39. Ströget går. Kan du ta upp nu och kolla vart i helvete vi ska? Du ska köra höger, tror jag. Nej, väster. Ja, gasen nu. Det är lugnt. All right. Det är lite mystik. Ströget måste gå. 3-2-8 Ströget. En riktig adel. Chagli Davidmann, han har en tysk färdrag. Alla vet att Tyskland de är bra på industri. Jag tror det går att kasta ut den. Okej, okej. Gör inte, gör inte. Ja, det kommer bli snett. Ja, sus. Nej, fjädern sitter ju fan. Stötdämpar sitter inte. Topplagen jag har gått. Nice. Så det är läskigt. Den studsar ju som fan. Så vi vågar inte testa någonting förrän vi kommer hem. Och vi är snart hemma. Yes! Kompisar! Nej! Fuck you! Ja, hans selås funkar och mitt funkar inte. Men mening, är det tråkigt här? Jag ser tråkigheter. Ja, som du vill. Jag skulle leta efter skevängs. Röstig, luktar bränt. Äckliga skivor. Fattas en dis. What is this? Rost. Åh, oh, den är fin ju. Hopp. Alltså det här är sussan. Vad? Kolla, alltså kolla, två fingrar. Shit. Gör sidan. Nej, jag gör inte det, säger jag. Få inte. Rör inte min bild. Rör inte min bild. Vad ska den här jäveln heta då? Oh! Vi har ju slut på namn, hur många bilar vi köper. Åh, oh, Mering, den är fin. Åh, oh, den tacklucka, ja. Jag vill också ha tacklucka. Ja, du har det där på film då. Vad har jag på film? Du sa att den var fin. Ja, jag tycker han är fin. Och det står jag för. Ja, varmt. Så, nu är vi tillbaka här i garaget. Vi bytte dörren på kompakten. Mering är redan igång, det är alltså samma kväll som vi köpte bilen. Och vi, eller Mering är fett hetsig. Jag är sugen på att byta stötdämpare. Den var ju tog slut här bak när vi åkte hem. Så nu ska vi ta och göra det. Vi borde ha dragskatten. Oj, jävlar! Gick den sönder? Nej. E36, E36. Jag vet hur det ser ut. Det ja, måste... filma där, ser man. Ser man på kameran? Ja, ja. Jag inte undra på att det har smält lite i bilen. Ja. Det här var ju för fan ingen match. Mm. Ens. Jag flög han ut. Fuck är det här? Var är den lås? Här. Ah, oh, nice! Visa upp den där. Herregud, den var slut. Ja. Själva dämparen är inte slut. Okej, okay, kanske. Ja. Tror att Benny levererar. Väggade grejer. Ja, med djuret. Från den här bilen. Vi har ju koll på. Det är inte original så. Ja, det är ju någon, det är fan... Men det är Monroe. Jag tror cool. Att det är Ching Chong. Det låter race. Gäster du dem där? Var det från? Sitter säkert. Bam! Klart här. Så, inne på andra stötdämparen. Byter båda medan vi är igång. Straight pipe, as we can see here. Very good. Inte en trosa torr, eller vad säger du? Ja, i Köping. Det är fan vad nice! Nu är fan klart. Spärreskaftet är trasigt om ni undrar. Ja, just det. Mering har en tendens att ta sönder mina spärreskaft, men det är bara för att jag köper skitgrejer. Men det är bra, för man köper skitgrejer, låter Mering låna dem så köper han nya till mig. Köper bättre grejer. Exakt. Psykologisk. Ditt jävla crack. Ditt jävla crack. Nej fan, den här är vi nöjda med faktiskt. Ett av de bättre bilköpen tror jag. Jag menar, trösklarna är helt intakta, helt fina. Nej, det är fina grejer. Fina dagar. Och det är fina dagar. Den här var också torsk, den har läckt. Så nu har vi två bäggade på. Men det är bättre än ingenting. Det är bättre än de här i alla fall. Och så slipper jag akut köpa nya. Exakt. Fett fint. Det är fan underbart. Du tar den här. Slipper följa mig hem.
Ni ska ändå åka och rejsa. Nobody wanna see us together. Det är bra att ha det. Är du redo? Kolla this. Fan, nu är jag extra motiverad själv. För att nu har jag någon så här, kolla, uppmärksamt. Fast det är inte. Men det är bara lite interiörskruv så ändå. Ja, men faktiskt. Utvändigt. Varför sålde han den? Han hade fått en ny. Han var riktigt rolig. Tack du. Max. Ja, tack, han Max. Sa det. Han var visst vilken det var. Det var därför ni fick köpa den. Nej. Så jävla fint. Så jävla snäll. Så jävla fint. Jag sa ingenting om det här. Varför så? Nej, varför säger... Alltså, det är ofta så det händer. Typ, vi åker och köper en bil vad som helst. Och sen efter så säger de åt oss. Typ, ja, men vi vet vilket. Alltså, ni får ju alltså, säga... Men jag fett schysst i alla fall. Ja, så thank you Max for this car. Är han bra nu eller? Nu vill jag åka med. Jag vill inte åka med. Du är inte visst. Vi ska resa. Vi ska till Kjula. Till Kjula? Ja. Nej. Men jag har massa vitt här. Jag med. Ja, men det där är ju stand, det där är ju utrustning som du har. Den har sand det också. Jag har batteriladdare, jag har verktygslåda. Så har du batteriladdare? Jag har vad? Reservdäck. Jag har ett vitt. Fight! Har jag? Jag har farthållare, det är extra viktigt. Jag har taklucka. Exakt. Jag har centrallås och elhissar. Jag har också centrallås, det funkar inte va? Jag har 2,3 liter ner dig. Du. Där blev det tyst. Du har 4 dörrar, jag har 5. Vadå 4? Det där är en dörr. Nej. Du har en halv. Okej, du har 3 och en halv. Oh. Jag tycker ändå min är okej. Fight! Nu jävlar. Det är fan coolt ändå, både jag och Sandy Mering har våra... Ja, men man kan nästan säga drömbilar. Sandy, race car 323. Jag min E34. Och Mering har tillbaka en 328. Fan vad snabbt man känner. Vänta på mig grabbar. Ja! Inte en chans. Svårt att växla med en hand, känner jag. Recension, tack. Men din har vridit. Ja, man känner din det har, när man ger på. Din har vridet alltså. Men det är också en 52-insug. Ja, julde. Exakt. Men alltså min alltså för att vara en 323. Ja. Ja, du, jag fattar vad du menar när du säger att den är slimy när det går fort. Men skämtar när du? När man växlar. Men skämtar du? Wow! Alltså det, nej, gör, det händer. Toppen, men på toppen men, kommer. Men alltså, det är så här. Ja, precis. Den här är mer så här. Ja, exakt. Och det var ju så innan på min med. Rullandes typ 10 i ettan. På ettan. Det jag började, jag står. Det är fan inte långt ifrån alltså. Wow. Mering. Är du nöjd? Tvär nöjd. I think he's turning. Hitta en dörr sidan i Elis mekanism. Stötdämparna levererade också, de är bättre än vad de andra var i alla fall. Vi körde lite race som ni såg. 323an hängde ju på, men inte till fullo. Jag har typ två bilängder, en alltså där någonstans som jag halkade efter. Det var efter 3:an typ. Men fan jag är alltså, det är fan bra för en 3, alltså en 323 som hänger på en 328. Det är helt okej. Men i alla fall, det var det. Jag slut på minne på kameran. Likea, subscriba. Det var länge sedan vi var så där. Ses vi. Köp stickers. Ses vi. Ja, exakt. Vi har inte sagt det. Men det var allt från oss. Mer än så, köp stickers.
Köp stickers. Kolla i beskrivningen, vi har börjat sälja stickers också om ni vill göra det. Vi, egen hemsida. Vi har inga nu, alltså som vi kan visa er. Men det får bli någon annan vlogg. Men ni får se dem i alla fall där nere. Så hörs vi i nästa bilköp. Det kommer ju bli fler. Du ska köpa någonting också. Hallå, du måste ta bort klistermärket först. Vilket jävla klister. Eller alltså pappret. Vad fan. Djuret. Jag bilar bra.